Då står jag här med Ulla Persson. Vad gör ni på Ekens assistans? Vi bedriver personlig assistans till människor med funktionshinder. Ser till att de har en så bra dag som möjligt utifrån sina funktionshinder. Att de kan leva som alla vi andra i samhället med hjälp av sin personal. Och vi har pratat lite om lagen om valfrihet. Vad anser du om den här lagen? Jag tycker det är en mycket bra lag för att människor med funktionshinder eller äldre ska ha möjlighet att få välja vem som ska arbeta och när jag ska få hjälpen. Ska jag gå och handla så väljer jag vilken affär jag vill ha. Och det ska du både som äldre och funktionshindrad också ha en möjlighet att göra. Vi har pratat lite om vinstfrågan. Vad innebär möjligheten att göra vinst för din verksamhet? Vinsten utgör att jag kan ge personalen bättre villkor. Det innebär att vi kan utveckla verksamheten, vi kan investera, vi kan ge personalen lite friskvård som vi kanske inte hade kunnat annars. Ge personalen bättre arbetstidsvillkor som vi gör idag. Tack så mycket. Tack själv.